Energy in the morning med Micke, Alex och positiva Fredrik. Vardagar 6-10 på Sveriges hitstation nummer 1. Tydligen har det blivit modernt att döpa sina barn till djurnamn. Oj. Så att i år har vi till exempel namn som isbjörn, mås, boa, örn, korp, tiger, mygg, varg, mört, myra, orm, katt, ponny och fjäril. Alltså, mört Werner eller mört Svensson eller mört Marit. Det är jävla skitfisk mört. Alltså. Taskmört. Man kan väl för fan ska inte döpa sin son eller dotter till mört. Jo, det kan man. Det står här. De har fått godkänt av folkbokföringen. Det är alltså, riktigt ruttet. Alltså, Skatteverket heter det sagt. Björn kan man ju heta. Ja. Men att säga då, tjena du, är Björn där? Ja, nej, men isbjörn är ja, hemma. Precis. Lugn här nu, jag har lite mer. Ja. Okay. Sen finns det också någon annan som har fått avslag av Skatteverket som förvisso inte är djur, men ändå. Mm. Pipeline Vintervila. Sara Stefan, ja, med bindestreck. Skrot, Stålman, Tequila och Tomhet har fått avslag. Men det går bra att döpa sitt barn till Nacka, Passionsfrukt, Sladden, Vilse eller Zebra. Ja. Upprop i plugget. Passionsfrukt Marit, någon? Ja. Pipeline Vintervila Werner. Eller Sara Stefan. Vi har fått en ny elev i klassen. Sara Stefan, välkommen. Jag hävdar ju fortfarande att man ska få döpa sina barn till vad som helst. Hur kan man komma på tomhet? Vill du